varit här länge. Längre än någon annan. Och du kommer att vara här långt efter det. Att människorna och städerna är borta. Du sitter i en bil. Det regnar. Du kan sitta där i timmar. Du kan slå ihjäl någon med en hammare. Du kan komma hem till flickan och kamma hennes hår.